Vad ska man säga egentligen? Mer än att mitt Sverige, vårt Sverige, faller fullständigt i bitar. Det senaste var ju idag nu att det var en muslimsk förskola, eller friskola kanske ska man säga, friskola, som hade segregering i bussen. Flickorna fick sitta längst bak och sen fick pojkarna sitta där framme. Då är jag tillbaka till det de hade i USA på 1950-talet. Med de svarta längst bak och så satt de vita längre fram. Detta är vårt Sverige. Det mångkulturella samhället med mångfalden. Som skaffar sig enklaver, och skaffar sig falanger, grupperingar, kriminella gäng, jalla jalla. Du kan klippa dig för 50 kronor och du kan åka taxi för 49. Du kan tvätta bilen för 99. Äta kebab och falafel och ja, och sen så lägger de ut våldtäkter på Facebook. Visst är det trevligt när hela landet faller fullständigt i bitar. Jag står här vid Pildammsparken i Malmö. En fantastisk fin park där jag och mina kamrater när vi var i 10-årsåldern och kanske strax innan åkte skridskor här och de skottade och rensade på isen så att det gick fint att åka. Ja, mitt Malmö är inte som det har varit en gång i tiden med 34% invandring och där jag inte känner mig säker. Jag måste ha Tors hammare i bilen för att värja mig mot fiendens fiende. Man är rädd att gå in i vissa zoner efter klockan 6 på kvällen. Man vet inte om man får en kula i nacken eller man får en kniv i ryggen eller man bara blir konfronterad och så säger de: vad vill du? Vad vill du? Så det känns inte bra. Så att nu vet vi att nu är islamiseringen på gång riktigt i vårt land. Trot om ni vill eller face fact, så är det bara. Så jag kör hem och fortsätter att tänka på hur jag ska göra med min framtid. För den framtiden finns inte här. Den är borta. Och jag ska skaffa min ark och kunna flytta mig till ett säkrare ställe. Där jag inte får en kula i nacken eller en kniv i ryggen. Av mångfalden och den mångkulturella verkligheten. Ja, det ska vara kul att höra Löfven vad han säger om detta mångkulturella nytänkandet. Vi ska segregera. Flickorna ska åka bak och pojkarna fram. Är inte klokt.